Känns som man sitter igen. Och välkommen till del 3 av min Let's Play. Så ja, vi ska fortsätta på mitt hus, antar jag. Och ja, det är väl typ det. Så det första vi ska göra är att fixa en stone pickaxe. Nej, det första vi ska göra är att hugga trä. Så vi kan fortsätta med grunden på huset. Så, så ja, nu har vi huggit lite trä och den har nolderability kvar. Ja, jag skiter i det. Så ja, nu när vi har lite trä, så jäklar, vart är min säng? Sov! Så. Vi har en dörrtrappa bara för tillfället. Dörr. Två. Tre, fyra. En, två, tre, fyra. Jag har en känsla att det här inte kommer räcka. Men ja. Yep, det kommer inte räcka. Jag får se om vi kan göra en stone axe och pickaxe. Åh, hej Bengt! Hur mår du? Ja, har det bra. Gillar du den här skogen? Skulle bara våga. Hur ska jag få det?
Ja. Så het. Jag har inte märkt den här grottan. Där alla kommer ifrån. Ja, smart gör. Okej, så. Kai. Och om ni gillar den här Let's Playen så så skriv i kommentarerna, för jag är inte säker på ifall alla gillar den. Annars, ifall inte så många gillar den, så kan jag göra en göra något annat också. Annat än den här. Men ja, just nu det känns som att jag inte har någon kul server att spela in på. Så ifall ni vet en bra server. Alltså inte typ ja, er server som ni bara vill att jag ska joina för att ja, och för att ni vet att jag ska joina, inte liksom, men en server som är bra. Så tror vi ska hugga lite mer träd. Jag vet inte varför jag alltid kollar i kistan, men jag känner, jag vet inte. Ja, oh, lagspack. Så ja. Och den här designen är lite speciell. Man behöver sand för att göra det sandväggar. Fast man kan också använda vit ull, men ja, sand är mer det som det ska vara. Självklart så räcker det inte. Ja. Vad ska vi göra? Vi hugger lite mer, tror jag. Ja, lagspike. Jag älskar lagspikes.
Det är min favoritkompis. Favoritkompis. Död. Det var ett bra ord. Och jag hoppas att ni hör mig lite bättre i den här videon än vad ni hört med de andra. Nu har jag höjt min mic. Jag ber om ursäkt till de andra att ljudet var lite lågt. Okej, det här borde räcka ett tag i alla fall. Och nu när vi tar bort vissa löv så är det för att de ska försvinna. För ifall löven sitter ihop med logs så försvinner de inte. De ska vara så höga. Ja, det ska de. Så ja. Och det börjar bli natt. Bullshit. Så. Ja, jag antar att det här klippet får lite längre än de andra, för jag har inte fått så mycket gjort. Okej, så vi kan gå och börja ta med min axe som ett vapen. Och jag ska hugga lite sand. Jag ska hitta en öken. Tänker jag ta. Och i öken så finns det typ alltid dungeons också, så. Ja, mat. Har vi någon mat alls? Ja, lite råkyckling. Och ett äpple. Två äpplen. Vad hänt här? What the fuck? Nu kan vi gå på äventyr. Det här är bort från... det här är bort från spawn. Jag har inte cordsen dit. Men... det där var ju ganska lägligt. Att det var en öken här. Jag har säkert sett den men inte tänkt på det. Åh, vilken mysig liten laggspik. Om jag hittar en by nu då blir jag glad. Kom igen, kom igen, kom igen. Vad är det där?
Genereringslag. Vad är det för något? Ja, det var ett sandtempel kanske. Ja, det var det nog faktiskt. Vi går och kollar. Det såg ut som det var en pyramid och så var det två torn. Alltså var det inne i berget? Var det det? Jag lovar att jag såg ett. Åh. Ni såg det också. Vad är det? Säkert under här. Jag orkar inte leta efter det. Vi hugger sand istället. Det här är säkert jättekul att kolla på. Japp. Vi behöver i alla fall mer än 3 stacks. Jag kör tills den här spaden tar slut. Så. Ja. Jag förstår inte vad de där fontänerna är till för. De bara lurar en att det finns ett village, typ. Jag vet inte riktigt. De är ingen nytta. Vi går lite längre in i öknen. Letar efter dungeon. Kanske finns en sadel eller horse armor till när jag skaffar en häst. Vad är det här för? Random hall. Det verkar inte finnas någon. Den här är ju, öknen var inte så stor. Eller fortsätter den här? Ja, det gör. Jag tar tillbaka det där. Nej, jag tar tillbaka att jag tog tillbaka det där. Var det inte typ här jag började? Sandtempel! Det betyder att det finns 2 sandtempel i samma öken. Jag kommer inte överleva det där fallet ner. Det kommer jag inte. Och det är säkert mobs där nere. Som kommer spawnas. Jag vet, vi går på pressure plateen, så vad som händer. Gratis TNT, tror jag. Fett mycket bra. Men.
En sadel! En sadel. OP. Det är ganska dumt att man inte kan crafta sadlar. Jag förstår inte varför. Men nu borde jag verkligen gå hem. Eller borde jag verkligen det? Där är en katt. Ja. Jag hittade det jag ville ha alltså. Och så har vi sand och så laggar man i Minecraft och allt är perfekt. Om Optifine kommer till 1.6. Åh! Village! Det här är värsta grymma öknen. Hoppas de har en smedja. Jag har skitmycket mat i alla fall. Jag tar seeds också bara för att det kan vara bra att ha. Vänta, va? Pratade ni? Ja, de pratar. Fett kul. Tja. Säg något. Tack. Jag behöver mat. Jag äter mat. De hade ingen smedja. Det var dåligt av dem. Riktigt dåligt av dem. Ja, nu går vi tillbaka till huset. Men nu vet vi vart det finns ett village ifall vi skulle vilja trada. Jag bara hoppas att jag hittar tillbaka hem. Jag tror mitt hus är hitåt. Jag har inget. Nej, jag får inte att tappa bort mitt hus. I och för sig så spelade jag in chordsen, så... Ja. Ah! Tja! Hur var det? Vad kan man ha ben till förutom bone meal? Tämja hundar, fast det är ju... Det har man ingen nytta av. Ah. Okej. Så ska det vara fönster och så ska det vara sand där, men det går inte nu. Okej, jag ska sova nu. Men tack för att ni kollade och vi ses i nästa video. Ni får ha det så bra och hej då.